ägg. Äggformen är ju en sluten form. Och det kan vara en liten utmaning för många. Det är en bra sak att träna på om man vill jobba med smala halsar. Så jag tänkte att jag skulle ge er en liten utmaning idag. Och dreja ett ägg. Och det här kan väl ni som har varit yrkesverksamma göra hur lätt som helst. Men det är roligt att se ni som har jobbat ett litet tag bara. Om ni vill ta den utmaningen. Jag har valt att ta 1 kilo. Men det behöver man inte göra. Man kan ta 1/2 kilo. Om man tycker det är jobbigt och centrera. Mina ägg gör ju jag oftast med en underdel så man kan ha ett ljus i dem. För jag skär i mina ägg. Och då ser de ut så här. Och då drejar jag på en underdel. Så man kan ha ett ljus i den. Nu ska jag visa hur man gör. Så får ni lite hint om hur ni ska bära er åt. Ett kilo lera. Och så vanligt så drejar jag bara med slicker. Se till att inte ha så jättebred bas här nere. Man ska ju ändå få in den ganska mycket i formen där nere. Sen sparar jag bort det för stabiliteten. För när man skär av kan den bli lite oformlig annars. Den tar jag bort sen i beskickningen. Sparar en rätt så tjock brem här uppe för att få ha lite kvar när jag ska försluta den. Så att jag drar upp den så jag har lite kvar här. Men jag försöker få väggarna rätt så jämna för övrigt. Thank you.
oftast det felet man gör, det är att man drejar för tunt här uppe. Och då går det inte att försluta den, och då bara blir det vågigt. Och då har man liksom dragit ut den till sin maxgräns, och så när man drar ihop den så vill den liksom inte gå ihop. Så det är jättebra att spara lite här uppe hela tiden. Och nu när man har stängt in luften i själva formen så är den ju ganska bra forma, för att luften håller emot från insidan. Så man kan hjälpa till lite med en verktyg.